På er alla människor. Massa på er alla människor, barnen. Nu har vi kommit till kapitel XVI. Alltså 10 plus 5 plus 1, det blir 16. Kapitel nummer 16. Och det heter Lerkrukan. I sydvästra hörnet av Småland ligger ett härad som kallas Sunnerbo. Det är ganska slätt och jämnt land, och den som ser det på vintern när det är täckt med snö kan inte föreställa sig annat än att under snön utbröder sig plöjda trädesmarker, gröna rågåkrar och slagna klövervallar, så som det brukar vara i slättbygder. Men när snön äntligen tör bort i Sunnerbo i början på april visade det sig att det som ligger gömt under den inte är annat än torra sandhedar, nakna klipphällar och stora sanka mossar. Åkrar finns det nog här och där, men de är så obetydliga att man knappt lägger märke till dem. Och så små gråa och röda bondstugor finns det här också, men de ligger gärna instuckna i något björkhult. Nästan som om de vore rädda för att visa sig. Där Sunnerbo härad stöter mot Hallandsgränsen finns en sandhed som är så vidsträckt att står man vid den ena kanten och så kan man inte se över till den motsatta sidan. På hela heden växer ingenting annat än ljung. Och det skulle inte vara lätt heller att förmå andra växter att trivas där. Allra först fick man då rota ut djungeln. För med den förhåller det sig så att fastän den bara har en liten förkrympt stam, små förkrympta grenar och torra förkrympta blad, inbillar den sig att den är ett träd. Därför bär den sig åt på samma sätt som de riktiga träden. Breder ut sig skogsvis över vida sträckor, håller troget ihop och kommer alla främmande växter som vill tränga in på dess område att dö ut. Det enda stället på heden där djungeln inte är allrådande är en låg stenig ås som stryker fram mitt över den. Där finns det både enbuskar, runnar och några stora vackra björkar. På den tiden när Nils Holgersson for omkring med vildgässen fanns där också en stuga med en liten bit röjd jord omkring. Men folket som en gång hade bott där hade av en eller annan anledning flyttat därifrån. Den lilla stugan stod tom och åkern stod obrukbar. När människorna hade dragit bort från stugan hade de skjutit till spjället, lagt på fönsterhakarna och låst dörren. Men de hade inte tänkt på att en ruta i fönstret var utslagen och bara tillstoppad med en trasa. Och efter ett par somrars regnskurar hade den här trasan mörknat och sjunkit ihop. Och till sist hade det lyckats en kråka att peta bort. Åsen på Ljungheden var nämligen inte så ödslig som man skulle kunna tro, utan den var bebodd av ett stort kråkfolk. Hela året om bodde kråkorna naturligtvis inte där. De flyttade till utlandet på vintern och på höstarna for de från den ena åkern till den andra i hela Götaland och plockade säd. Om somrarna spridde de ut sig till gårdarna i Sunnerbo härad och levde av ägg, bär och fågelungar. Men varje vår när de skulle bygga bo och lägga ägg kom de tillbaks till Ljungheden. Den som plockade trasan ur fönstret var en kråkhanne som hette Garm Vitfjäder. Men aldrig kallades annat än Fumle eller Drumle eller rent av Fumledrumle. Därför att han alltid bar sig dumt och oskickligt åt och inte dugde till annat än att göra narr av sig. Fumledrumle var större och starkare än någon annan av kråkorna, men det hjälpte honom inte det minsta, utan han var och förblev ett åtlöje. Inte heller båtade det honom att han var en mycket god ätare.
Om allt hade gått rätt till borde han till och med ha varit anförare för hela flocken. Därför att den värdigheten hade sedan urminnes tid tillhört den äldsta av vitfjädrarna. Men långt innan Fumle Drumle var född hade makten gått ifrån hans släkt och innehades nu av en grym och vild kråka som hette Vindil. Det där maktombytet berodde på att kråkarna på Kråkåsen hade fått lust att ändra levnadssätt. Det kan nog hända att många tror att allt vad kråka heter lever på samma vis. Men detta är alldeles oriktigt. Det finns hela kråkfolk som för ett hederligt liv. Det vill säga att de bara äter frön, maskar, larver och redan döda djur. Och det finns andra som för ett riktigt rövarliv. Och kastar sig över ungharar och småfåglar och plundrar vartenda fågelbor som de får syn på. De gamla vitfjädrarna hade varit stränga och måttliga. Och så länge som de hade anfört flocken hade de tvungit kråkorna att uppföra sig så att andra fåglar inte hade något ont att säga om dem. Men kråkorna var talrika och fattigdomen var stor ibland dem. De stod inte ut i längden med att föra en så sträng vandel utan gjorde uppror mot vitfjädrarna och gav makten åt Vindile som var den värsta boplundrare och rövare som tänkas kunde. Om inte hans hustru Vindkåra var ännu värre. Under deras styrelse hade kråkorna börjat föra ett sånt levande att de nu mer var fruktade än duvhökar och bärjuvar. Fumle Drumle hade naturligtvis ingenting att säga i flocken. Alla var ense om att han inte det minsta brottes på förfäderna och att han inte kunde duga till anförare. Ingen skulle ha talat om honom ifall han inte ständigt gjort nya dumheter. Några som var riktigt kloka sa ibland att det kanske var en lycka för Fumle Drumle att han var en sån tafatt stackare. Annars hade Vindil och Kåra nog inte låtit honom som var den gamla hövdingaätten stanna kvar vid flocken. Nu var de däremot rätt vänliga mot honom och tog honom gärna med sig på sina jakter. Då kunde alla märka hur mycket skickligare och djärvare det var än han. Ingen av kråkorna visste att det var Fumle Drumle som hade plockat trasan ur fönstret. Och hade de vetat detta skulle de ha blivit otroligt förvånade. En sån djärvhet som att närma sig en människoboning hade de inte tilltrott honom. Själv förteg han saken mycket noga. Och han hade sina goda skäl därtill. Ile och Kåre behandlade honom alltid väl om dagen och då de andra var närvarande. Men en mörk natt när kamraterna redan satt på nattkvisten hade han blivit överfallen av ett par kråkor och nästan mördad. Efter detta flyttade han sig var kväll sedan det hade blivit mörkt från sin vanliga sovplats in i den tomma stugan. Det hände sig nu en eftermiddag, när kråkorna redan hade fått sina bon i ordning på Kråkåsen, att de gjorde ett märkvärdigt fynd. Vindile, Fumle Drumle och ett par andra hade flugit ner i en stor grop som befann sig i ena hörnet av heden. Gropen var inte något annat än ett grustag, men kråkorna kunde inte nöja sig med en sån enkel förklaring, utan flög ständigt ner i den och vände på vartenda sandkorn för att komma underfund med varför människorna hade grävt den. Bäst som nu kråkorna gick där störtade en massa grus ner från ena sidan. De skyndade till och hade den lyckan att bland nedrasade stenar och tuvor finna en tämligen stor lerkruka som var stängd med ett trälock. De ville naturligtvis veta om det fanns något i den och de försökte båda att hacka hål på krukan och att vända upp locket, men inte det lyckades de. De stod helt rådlösa och betraktade krukan när de hörde någon säga: "Ska jag komma ner och hjälpa er kråkor?" De såg hastigt upp. På kanten av gropen satt en räv och blickade ner till dem.
Han var en av de vackraste rävarna, både till färg och skapnad, som de någonsin hade sett. Det enda felet med honom var som att han miste ena örat. Om du har lust att göra oss en tjänst, sa Vindili, ska vi inte säga nej. På samma gång flög både han och de andra upp ur gropen. Räven hoppade ner i deras ställe, bet i krukan och drog i locket, men kunde inte öppna den han heller. Kan du fundera ut vad som finns i den, sa Vindile. Räven rullade krukan fram och tillbaks och lyssnade uppmärksamt. Det kan inte vara annat än silverpengar, sa han. Det var mer än kråkorna hade väntat sig. Tror du att det kan vara silver, sa de. Och ögonen höll på att trilla ur huvudet av lyssnad. För så märkvärdigt den kan låta, finns det ingenting i världen som kråkor älskar så mycket som silverpengar. Hör hur de skramlar, sa räven, och rullade krukan runt en gång till. Jag kan bara inte förstå hur vi ska komma åt dem. Nej, det blir väl omöjligt, sa kråkorna. Räven stod och gned huvudet mot vänstra benet och funderade. Kanske att den nu kunde lyckas honom att med kråkornas hjälp bli herre över den där parveln som alltid undgick honom. Nu vet jag den som skulle kunna öppna krukan åter, sa räven. Säg det då, säg det, ropade kråkorna och var så ivriga att de flaxade ner i gropen. Det ska jag göra, bara ni först lovar att gå in på mina villkor, sa han. Räven berättade nu för kråkorna om Tummetott och sa dem att om de kunde föra honom till heden så skulle han nog öppna krukan åt dem. Men som lön för detta råd begärde han att de skulle utlämna Tummetott till honom så snart han hade skaffat de silverpengarna. Kråkorna hade inte ett skäl att spara Tummetott, utan de gick genast in på den saken. Detta var allt en lätt överenskommelse, men värre var det att få reda på var Tummetott och vildgässen befann sig. Vindile for själv och stad med 50 kråkor och sa att han snart skulle vara tillbaka. Men den ena dagen gick efter den andra dagen utan att kråkorna på kråkåsen såg en skymt av honom.